Han är uppe i bunkern där. Vi är ännu uppe i bunkern där. Kom igen! Han kommer. Vi har den i träbunken på höger sida! Yep. Kontakt rakt fram 20 meter, Duke! Fan, gick vi tillbaka så långt för det? Nej, det var typ 20 minuter. Vi kör ett anfall nu, batteriet dog så att det är typ game over, men vi frontar. Ladda om!
Det är helt lugnt här. Klart på högerflanken. Jag vet inte. Uppfattat? Då har vi inte många kvar nu. Vad har du? Okej, jag ser. Okej. Andreas, gå ner och kolla ifall ni har några kvar. Om inte, skrik game over. Nej, gå ner i safe zone.